Men då ska vi prata med Elisabeth som är för Stockholmslaget i Overwatch. Som ska tävla mot varandra. E-sport. Två lag. En Malmölag och ett Stockholmlag. Och ni ska tävla mot varandra. I kortfattat. Eller hur? Jag har inte missat något. Stämmer mycket bra det. Bra. Så Elisabeth, du är med oss. Hej! Vi hör ingenting av vad du säger. Nej, men vi kanske kan läsa läppar. Men då får Peter fixa det tekniska strulet. Nej, vi hör fortfarande ingenting. Men de ser taggade ut, vad tycker du? Får ingen ljud. Jag tycker de ser väldigt taggade ut. De ser glada särskilt ut. Elisabeth. Hon kanske kan skriva. Och så kan vi se vad hon säger. Ja, ah, jag ser. Stockholm e-sport alltså. Vi råkar ju... Bra där. Vi råkar ju veta att de har suttit och taggat ganska länge nu och värmt upp och lirat. Nice. Jo, jag såg det. Jag såg det på Elisabeths Twitter. Att du hade fått, vad var det, 31 kills? Var ska vi få ljudet? Med mig. Ah, kommer vi få se någonting av det ikväll då? Ja, bra! Jag tror det kan bli hur kul som helst. Jag är otroligt taggad för att se alla kombos. Ja, eller hur? Alla kombos utav ultis. Ultis, ja. Det kommer mycket av kvällen handla om. Mm-hmm. Hur man kan utnyttja och få ut så mycket som möjligt av sina ultimate abilities. Vi försöker få ljud här också. De försöker få ljud, men vi får ingenting. Så vi tycker så här, vi gör tummen upp, tummen ner. Halvt. Ja, bara kolla. Ja. Gud, vad bra. Hur mycket har ni tränat? Om jag säger så här, i 40 timmar. Är det tummen upp, tummen ner? Ner. Om jag säger 50 timmar. Ner. Är det mer eller är det mer? Det är inte mer. Oh, okej, har ni tränat 20 timmar? Nej. Åh, 10. Åh, ungefär. 10 timmar. Ja, men det måste ju räcka. Ja, det tycker jag borde räcka. Men jag hade hoppats på att ni skulle så här säga vi har tränat i 50 timmar minst. Dag och natt. Vi har andats. Vi har ätit Overwatch. men ni spelar ju annars också. Så jag menar... Ja, precis. Det här var den mest bizarraste intervjun jag har gjort. Ja, jag kan tänka mig det. Ja. Men medan vi fixar ljudet, vi har haft lite tekniska problem kan man kalla det. Nu på senaste, därför är det lite förseningar. Men vad jag vet, alla taggade. Och du, Elisabeth, har ni koll på vad Malmölaget har för karaktärer? Och liksom, titta! Soldier 76. Nice! Nice! Vem men ni har det? Inte koll på dem alls. Ni har liksom inte kollat vad som händer eller deras Twitter och lite vad de har gjort. Ingenting. Oh, vänta. Nu hörs någonting. Jaha, de testar. Det är bara testljud. Testljud. Jag hade inte kunnat hålla mig. Jag hade inte kunnat hålla mig. Ja, men jag tycker jag hör dem lågt. Vad är på era Skype? Ja, men hör. Kolla. Nu hör ni. Där är de. Ja, vi hör er. Nej, äntligen! Jo, men det kan jag inte. Nej, vi är maxade. Ja. Ja, vi har max ut i ljud. Ja, men vi hör er. Ja. Hej, trevligt att se er och höra er. Herregud! Hej, hej! Hur taggade ni på en skala? Supertaggade! Vi är tillbaka till sign language. Fett taggade alltså. Så ni har typ tränat i 10 timmar någonting? Ja, ungefär. Vi har haft lite så här strul för att vi har haft en avhoppare, så vi sitter med en avbytare nu. Vi har inte spelat med den här setupen jättemycket, så att vi kommer nog hoppas på det bästa ganska mycket ikväll kan man säga. Vad har ni några speciella strategier eller liknande bland era karaktärer? Hur har ni liksom tänkt att det ska vara? Vi övade först 8 timmar med 6 Torbjörn, men sen fick vi det på 30 timmar och då var vi tvungna att ta andra karaktärer. Så. Men det vi har nu är väl typ att alla har koncentrerat sig på 3 karaktärer som alla är ganska bekväma med, och i den liksom, i det spannet så har vi så att vi kan få till exempel en 2-2-2, det vill säga 2 tanks, 2 supports, 2 DPS, men vi kan också ändra den setupen lite beroende på behovet. Så att vi hoppas att vi kan vara så flexibla som det krävs. Ja, men det är jättesmart. Det är verkligen jättesmart. Men vilka karaktärer är ni era experter på? Om ni får säga det själva. Alltså jag, som du sa tidigare, mig har gått väldigt bra idag. Jag vill inte jinxa det nu. Men nej. Jag är väldigt bra form. Men sen så har vi liksom, vi har bra healers. Ska jag säga. Ja, det har vi. Vi har väldigt bra healers. Ni har bra, det är så viktigt att ha bra healers. Ja. Det är så oerhört viktigt. Verkligen. Så det är bra där. Ja, de kan rädda hela laget. Så att det känns tryggt.
Ja, det är det första man tar ut. Eller det första jag tar ut. Det är alla healers. Speciellt ja. alla små såna här mercy som springer runt eller flyger runt. Ja, just det. Första, liksom. Det är som en stor måltavla som bara promenerar över kartan. Ja, man bara, bort med dig. Men vad mer frågor hade vi? Vi hade om... Hur ni har förberett har vi tagit, om strategier har vi tagit. Och nyckelspelare då? Vi har en liten checklista här nämligen. Har ni några nyckelspelare? Är det någon som vi ska hålla koll på? Ja, det är väl Erika, hon är ju den som vi kallar shotcaller. Solor okay. kallas hon i Solor, spelet. Ja. Är det sant? Hur kommer det sig då? Berätta. Ja, det är teamwork-mässigt. Vi är ganska, eftersom vi kör mycket single och solo och så vidare, så behövde vi någon som säger till vem vi ska satsa på. Och hon är ju superduktig spelare. Alltså vi har ju haft Erika med oss i laget ganska mycket. Alltså vi har ju också spelat typ andra e-sports sådana här showmatcher mot till exempel Malmö e-sport när vi körde på spelskapet. Och då hade vi också Erika som shotcaller och det gick så himla himla bra så att vi litar supermycket på henne. Blir det favorit eller pris då eller? Ja, verkligen. Men sen så är ju en av våra nyckelspelare har ju försvunnit för han sitter ju i kommentatorsbåset, Erik. Det är jag. Oj, vilka 50 000! Ja, men gud! Wow. Ja. Grattis! Yay. Mycket bra! Kör mer! Oj, Malmö leder... Alltså hörni, Malmö leder stadskampen. Ja, aj. Ja, det är fan inte bra. Nu måste ni vinna. Allting ligger på er. Nej. Ja, jag tycker det. Alltså, i chatten, stötta Stockholm. Ja, stötta Stockholm. Vi ska försöka inte göra er besvikna. Ja, det är huvudstaden. Kom igen nu. Ja. Ska vi gå över till Malmö kanske? Då går vi över till Malmö då, hörni. Men ni är awesome och vi syns snart ju. I matchen. Ja. Ja. Hej, hej! Hej då! Gud, de var taggade. Ja. Nice. Ja, det var kul att se. Alltså. Ja, verkligen. Jag ser fram emot att se Elisabeth som mig. Ja, se de här 31 killsen live. Liksom. Exakt. Jag tror att de var lite blygsamma, så de verkade ganska förberedda, tycker jag. Det ska bli så himla roligt att se. Jag är så övertaggad. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt så här extas. Det är nu, liksom, jag har kollat. Är de med nu? Vi ska ringa upp Malmö. Ja, nu vill jag höra från Malmö. Okay. Vi testar ett videosamtal med dem också. Ja, det gör vi. Och se om de kan svara. Det här ska bli spännande att se, för det är många i den här lokalen. Ja, det här ska bli jättespännande, för Malmö de inviger sin lokal idag. Ja, precis. Jag tänkte jag skulle fråga om det. Eller, du kanske vet mer om det? Jag vet väldigt lite om det, tyvärr. Ja, okej. Okay, ja, jag vet du också vet väldigt lite om det. Men den här personen som vi nu ringer, den vet nog. Ja. Bra. Se om han svarar då. De kanske fullt upp. Ja. Vi ser. Jag ska kolla med dem. Jag är mitt inne i en rankad match nu. På stegen. Kan inte stänga av. Gud, vad otroligt kul att vi har nått 50 000. Ja, det är fantastiskt. Bra jobbat alla som har donerat. Ska vi ta presentera oss kanske? Ja, just det. Men ja, det vi bara vilka är de där två tomtarna undrar folk. Ja, jag kan ju börja med mig själv. Fråga. För att jag är så ego, så jag börjar först. Nej. Kör hårt. Jag heter Paula och jag är FNJ-man Manrike. Man ser mig oftast på TV4 och på Nyhetsmorgon där jag pratar om spel. Och sen är jag också skribent och social influencer. Okej. Jag heter Erik Gran, jag är ett stort e-sportsfan och en del av Stockholm e-sport som ni fick höra från Elisabeth alldeles nyss. Ni kommer under hösten kunna hitta mig på Stockholm e-sports Twitch. Svårt att säga. För vi har startat en amatörliga i Overwatch som jag kommer kasta där under hösten. Jag är med på den. Jag är med på en av dem. Ja, jag är med i Sverox lag. Ja, men fett. Ja, det antades idag. Så det är jag och det är Jeppe. Och det är några andra som jag inte Sver och Self-Destroyers. Ja, exakt. Det. Där ska jag vara med. Och jag spelar jättemycket Overwatch. Nästan för mycket. Mm. Nästan så mycket så att det liksom kommer i vägen från mina jobb av att liksom testa andra spel och ett annat spel. Det blir bara Overwatch. Men jag kör ju på konsol. Men det här är ju på PC. Så det ska bli en utmaning. Du kopplar in din kontroll. Nu ringer Malmö. Yes. Kom igen, Malmö. Så ser vi får till det. Hallå! Yeah. Hej! Hej Malmö! Oh, herregud! What's good? Oj. Är det här den nya föreningslokalen vi ser? Som du hörde. Är det den nya föreningslokalen vi tittar på nu? Lagrummet i föreningslokalen. Aha. Lagrum. Hur har det gått med invigningen? Det har gått skitbra än så länge. Ni har varit här längst. Vi har haft ungefär 75 personer här. Vad sa du? Vi har haft ungefär 75 personer som har varit här. Mm. Oj, 75 personer. Det är jättebra ju. Jättekul. Men hörni, är ni peppade då?
Ja, absolut. Lite tveksamt. Ja, hörni, berätta, hur har ni förberett er för den här matchen? Oj, kolla! Oj, vad fint! Vackert! Ja, det blir lite avundsjuk. Så där fint har vi inte Stockholm. Det var riktigt fint. Jag gillar ljuset. Jag gillar de där fina ljuslingarna. Det är sjukt snyggt. Ta oss lite frågor, Erik, till när det kommer in till laget. Där. Yes. Så berätta, hur har ni förberett er för den här matchen? Ja, vi har gjort som man brukar göra, som man ska göra. Vi har tränat intensivt de senaste dagarna. Okej. Okay. Lagt upp taktiker på vem som ska spela vad, hur vi ska spela. Träna så mycket vi kan. Spännande. Har ni några särskilda strategier som ni kommer köra på de olika kartorna? Är det något spicy som ni har förberett? Kanske har, men nu sitter det folk och lyssnar. Jag är ju partisk, jag försöker lura ur dig det här, vet du. Hur är det? Är det någon särskild spelare vi ska hålla ögonen på? Det blir väl Ivan då, som är vår healer. Okej, okay, okej. Okay. Med en duktig healer alltså. Ivansson, Senjata är inte att leka med. Oh, Senjata. Okej. Okay. Ja. Härligt. Det skulle bli väldigt kul att se. Vi fick ju höra alldeles nyss att ni leder i donationsracet. Vad tycker du? Vad är viktigast? Vinna matcherna eller ta donationsracet? Kan det vara en kombination av det? Båda två, eller hur? Nej, det var fegt svarat. Nej, jag säger. Men man kan få båda. Det är ju egentligen strunt samma vem som donerar in mest pengar så länge det kommer in mycket pengar. Ja, det är sant. Helt rätt. Mycket bra sagt, mycket bra. Verkligen. Ja, ska vi rulla igång matchen då? Yes, eller? Jag kommer lägga på här och sen så kommer jag börja bjuda in er till lobbyn och sen kommer vi köra första banan Kings Row. Oh, Kings Row! Yes. Nice! Right. Klassisk. Klassisk karta. Jag gillar Kings Row. Ja, jag också. Jag gillar payload-kartorna överhuvudtaget. Ja, jag med. Jag gillar också att titta på. Jag tycker Kings Row har väldigt många såna små gömmor där man kan stå och man kan täcka samtidigt som man liksom kör attack. Liksom. Exakt. Det är jättekul. Jag råkar veta att Hangry Elisabeth har spelat ganska mycket Widowmaker. Ooh. Det kan vara kul på Kings Row. Ja, eller hur? Det är verkligen perfekt på Kings Row. Även som attackerande lag. Ja. Så kanske något sånt kanske de drar fram. Det vore ju väldigt spännande. Ja, Symmetra brukar vara ganska bra också på Kings Row. Inte för att jag tror att någon tar en Symmetra, just för att hon gör ju knappt någon skada. Ja. Men med sina turrets. Jag råkar också veta att det finns en bra Symmetra-spelare i ett av de här lagen. Så vi kanske får se några sneaky, luriga turret-placeringar. Det vore ju kul också. Nice. Någonting lite ovanligt. Ja, det skulle verkligen vara kul. Hon är inte så himla vanlig när det gäller e-sportsammanhang. Inte det jag har sett i alla fall. Nej. Där är ju ofta Zarya som tar liksom Zarya och sen är det han Lucio. Yes. Det är de två som alltid är med. Ja. Praktiskt taget. Sen är det väldigt mycket Hans och sådär. Jag ser verkligen fram emot att se alla ultis. Alltså jag vet inte att jag pratar om det, men jag dreglar nästan över hur man kan kombinera alla de här ultis. Jag tycker att det är det som är roligt med Overwatch. Ja. Överhuvudtaget, det är de där. Ja, jag håller med. Ja, jag älskar det här klart. Och det är väldigt roligt att se när ett lag på ett snyggt sätt kombinerar olika ultis. Det hoppas jag att vi får se också. Det är inte så enkelt som det ser ut. Absolut. Det är oerhört svårt. Jag har försökt. Jag streamar inte, utan ibland kanske jag gör det. Men jag spelar med två tjejkompisar. Mm. Och de är helt nya. Så att de har liksom aldrig spelat tidigare. Mm. Så att jag presenterade Overwatch för dem. Och sen nu har jag mitt eget lilla liksom gäng där. Som vi spelar ihop. Och då blir jag lite som en general. Ja. Och så tar du där. Och så tar jag min ulti där. Och så att det är precis vad jag säger. Åh, gud vad härligt. Det låter fantastiskt. Jag önskar att jag kunde höra det så. Då ser det ut som att lagen är klara. Lagen är klara. Okej. Okay. Härligt. Vi ska vi ligger lite efter i tid där. Det är bra att du driver på. Mm. Ja, du ska ligga på nu. Jag kan ju bara nämna det att jag heter Jonna och är med i Spelhjälpen Crew och jag kan ingenting om Overwatch. Ja, jag förstår ingenting av det ni pratar om, men det låter jättekul. Ja. Så att jag kommer lära mig en hel del av det, tror jag. Men du är här för att ge oss studieinformationen och om allting sånt. Ja. Jag är kommunikationen med resten av crewet här. Exakt. Och jag heter Peter, det är min röst ni hör. Det är jag som kommer att spectata matchen och göra så gott jag kan. Mm. Fantastisk spectator. Stockholm e-sport menar allvar. Combat Glue säger bring it. Overwatch Kappa Face, Nurgle Probe, let's go. Vi startar den här matchen. Yes. Ja, nu startar vi. Det här kanske är ett bra ögonblick om du vill säga någonting om donationerna eller så. Ja,
För det är alltså så att det pågår en tävling nu mellan dessa två lag om vilket lag som kan dra in mest pengar till vår insamling för ung cancer. Och som vi nämnde så leder just nu Malmö den lilla tävlingen, när man ska kalla det. Och man donerar genom att swisha. Numret finns här nere i bild, kanske inte just nu då, men på hemsidan. Eller så kan man donera via Better Now, som också finns på vår hemsida. Ja, så är det med det. Mm. Vi ser en team composition växa fram här. Ja, vi ser Hangry Insta lockar mig, förstås. Ja, precis. Det har vi fått utlovat. Vi har en mig på försvarande laget också. Jag gillar. Intressant. Vi har en dubbel healer komp på Stockholms sida. Ja, yes, det är en, och en, vad heter hon, Anna. Exakt. Och det är samma på Malmö. Dock bara en tank, tycker jag vi ser på attackerande laget. Lite speciellt. Det har vi. Vi har standard 2-2-2 på. Jag gillar att Malmö kör Saria. Alltså, ja. Jag älskar Saria. Jag tycker hon är, man måste ha en lite crucial. Jag är lite förvånad över att, vänta, vilka är det som attackerar, vilka är det som defendar? Det är Malmö defendar just nu och Stockholm ska attackera. Okej, okay. Malmö är lite inte besviken, men väldigt konstigt att de inte använder en Lucio. För Lucio, han är ju väldigt snabb, han är ju väldigt bra på att få laget till stället snabbt. Liksom. Just det, det är sant. Vi har ingen Lucio på något lag här. Nej. Däremot två Anna, och hennes ultimate är ju oerhört stark när hon tillfälligt förstärker en lagkamrat så att den gör mer skada, tar mindre skada. Vi har lite ljudproblem just nu. Okej. Okay. Jajamän. Jajamän. Ska vi göra ljudet? Tyvärr går det inte att pausa en sån här match utan att hoppa ur den då. Hoppa ut till lobbyn i så fall. Reinhardt står i fronten och tankar skadan åt Malmö. Jag vill gärna höra nästa match kanske. Pressar med sin. Det är en standoff här i entrén till pointen på Kings Row. Inget lag som riktigt vågar ta initiativ här. Attackera. Det är egentligen upp till Stockholm här att, att ta initiativet på något sätt, försöka flanka. Eller, och där går Tosten ner. Där fick vi ljudet. En snygg firestrike från Reinhardt. Vi har Stockholms Reinhardt-sköld på väg att gå ner, men Reinhardt. Och Reinhardt är lite som att man behöver verkligen Reinhardt. Ja, precis. Men nu kommer det igenom. Nu är det öppet mål för Stockholm Esport att ta sig in, men Peppar dischar ut skadan, går ner där. Solar har punkten tillsammans med Reinhardt. Vixen. Eller? Absolut. Det ser klart ut. Blir väldigt svårt för Malmö. Ja, nu blir det. Säger man ska ha en Lucio så man kan komma dit snabbt tillbaka. Visst. Väldigt bra. Men nu ska vi se om payloaden kommer fram och hur långt den kommer fram. Ja, ut rullar payloaden och nu ska den alltså skjutsas i mål av Stockholm. Ja. Krishka står uppe på en ledge här och pumpar ut sin right click. Se om han kommer över Reinhardt själv. Precis, han börjar jobba på att få ner en. Oh, ännu en snygg firestrike från Nurgle Probe som har sin ulti uppe. Där kommer den. Han blir stoppad av ett jättesnygg Anna Sleep. Mycket bra gjort av Center. Vixen har sin ulti upp också. Mycket snyggt. Den är... Vad är tillsammans med mig? Det var förra laget, andra laget med Malmös mig var det. Just det, exakt. Det ser ut som att Malmö tar tillbaka payloaden. The buck stops here, säger Malmö. Och hamrar ner Nurgle på Reinhardt. En boost på, nanoboost på Combat Glue. Ja, satt lite waste. Eller, ja, det fanns ju ingen där riktigt, känns det som. Det hade, den hade man kunnat spara på tills hela gänget kommer tillbaka. Stockholm måste gruppera sig. Man får typiskt regel, spring aldrig iväg ensam. Exakt, men nu har Stockholm sin boost uppe på Toast. Ja. En möjlighet att... Boosta, men undrar vem han väljer. Eller, han väljer att boosta. Det finns flera bra targets. Reinhardt är en klassisk, men nu har inte Reinhardt sin ulti. Nej. Så de väntar på något. Det har kommit en fråga i chatten redan. Hur många matcher blir det, frågar Rickard Olsson. Det är tre stycken. Det är bäst av tre, så det kan bli två. Oh. Men vi kommer kora vinnaren efter två eller tre. Men blir det efter två så kommer vi köra en tredje. Barrage från vår shotcaller. Men hon går ner ganska snabbt.
Ja, så tillbaka in i fakten. Där kommer ulten från Saria. Ulten från Saria, jag älskar den. Och en jättesnygg kombo från Malmö Sport. Ja. Nurgle går ner där. Kvar är endast Zenyatta och May. Bör vara över den här pushen. Och där kommer ytterligare närmast. Ja. Där kommer den ulten gick inte långt. Läckert. Zenyatta mot Saria. Oh, Solor plockar ner Saria. Mycket vackert från skyn. Och nu rullar payloaden igen. Ulti uppe på mig. På Swiftie. Ska se när man använder den. Ja, där kommer den. Där kom den. Där kommer den. Och en mycket dåligt timad boost på Reinhardt där. För Reinhardt är en rusen. Counter ulti här. Ja, mycket, mycket snyggt av... Okej, Stockholms Reinhardt hade en... Hungry har fått upp sin ulti. Men hon... Ja, Stockholm rullar in. Ja, det går bra, Stockholm. Mycket bra. Nu går det snabbt. Ja, ja är det. Det brukar vara så. Man får ut alla och sen så går det väldigt snabbt. Ja, precis. Solar jobbar bra från himlen. Och Marvin, det är mycket AOE här på Stockholm. Fortfarande ulti uppe på Hungry. Det är den enda ulten som är uppe just nu. Ja, nu väntar eller om hon tar den. Solar är på väg att få barrage. Malmö har liksom backat upp här nu. De förbereder någonting. Ja, tycker det. Center hoppar in med Zenyatta. Där det kan ner. Jag vet inte vad jag ska kolla på riktigt. Det händer saker överallt. Ja. Det är det. Jag tror jag blir så här, oj, vad händer? Jag är helt impad över att du har koll på alla namnen. Jag blir såhär, en Bastion! Oj. Swiftie byter över till Bastion. Det här ska bli väldigt intressant. Kan vara väldigt starkt på den här punkten. Ja. Där går Hungry ner. Hungry mycket. Okay. Mycket tålmodig med sin ulti. Vilket jag respekterar. Och Reinhardt var critical kvar. Och Reinhardt föll. Ja, nu har vi har vi någon kvar på payloaden? Vi har ingen på payloaden, verkar det som. Nej. Jag kan ge lite status i statskampen då. Malmö leder med 5150 och Stockholm ligger på 3100. Så jag måste lite gå. Ta upp swishen här. Ja, men eller hur? Snart måste vi börja bidra. Mer än vad vi har gjort. Vi har peppar i luften. Och här kommer håller sig uppe på ovanpå Horseshoe. Båda två med sina sköldar uppe, både Reinhardt. Yes. Zenyatta där, fullt ös. Med Jediscorp. Bra. Snygg vägg från Hungry. Yep. Men Krishka har sin ulti uppe. Det här skulle kunna vända allting tillsammans med barrage. Bägge lagen är stacked på ultis just nu. Det är svårt att säga vad som kommer att hända. Det kan bli... Verkligen. Här köper alla här. Ja. Det är ju väldigt nära. Det här ska bli intressant att se när alla använder dem samtidigt. Ja, eller hur? Och där gick en barrage ut från Solar. Solar går ner. Men hon får med sig center 2 och center 3. Okej, de heter samma. Där kom ett problem för Stockholm just nu är att Malmö är mycket kortare från sin span. Vixen counterar den där blizzarden väldigt snyggt. Där kommer Graviton Surge. Hur många kan de få? Oh, Marvin! Oj. Marvin med en jättestor ulti. Jag förmodar att det var en ulti. Vilken bra vägg! Där. Vilken här, bra vägg satt där. Ja, mycket snyggt. Nu gäller det att rulla de sista. Och där rullar den. Där går de med mål. 55 sekunder kvar. Ja, mycket intensivt. Bra. Gud vad intensivt. Vad bra gjort utav Stockholm. Jag är impad över hur du kan ha koll på allting. Jag blir så här, vad händer? Ja, men vad nice. Det var snällt. Ett extremt tempo. Mycket BM i chatten nu. Jag känner mig som oinvigd i alla fall. Ja, verkligen. Wow. Det var jättebra, verkligen. Nu måste ju Malmö få in den hela vägen in. Oftast... Det stämmer bra för att komma till en andra och det måste gå fortare dessutom. Ja, och det måste gå fortare till och med. Ja. Men spelar det någon roll om det går fortare? Eller det är för vinsten nu eftersom det är det här är ju en competitive mode så att säga. Då har de tagit tiden på hur lång tid det tog för ja, men jag tänker att jag vet inte om det funkar så exakt här, men att de andra får in det en tid och sen som de får in den hela vägen så blir det att de kör en match där man ska försöka ta det den är här väl pointen om de får in den snabbare så är matchen slut va? Nej, jag tror inte det. Sen går man till nästa sekvens utav det och då den som tar pointen först. Mm, inom den tidsramen som man har. Den tid som de har kvar. De kommer ha en tidsbank från början. Ja. Och nu har alltså 55 sekunder kvar på Stockholms bank. Stockholm i princip behöver bara hålla det här
hindrar de från att få in bilden i mål. Ja, ja. Har de vunnit. Då precis. Har de vunnit. Nu får, ja, precis. Nu får Stockholm försöka förhindra så att Malmö inte kommer. Här någonstans. Har vi det här som jag snackade om. Vixen Tail på Symmetra. Mm. Kan vi få henne på bild och se var hon sätter upp sina turrets? Och Hangry på Widow. Så vi har precis i entrén här i choket har vi turrets och ännu fler. Ja, det är bra när man ska. Det här är en ganska vanlig taktik man ser på Kings Row är att ibland kör de wildcard Symmetra på första punkten för att just turrets är väldigt starkt i det här området. Mm. Och där kommer den väldigt sneaky. Vi ska se om den kan fånga någon som försöker flanka på Malmös sida. Ja. Sätter man bara en turret tycker jag den gör väldigt lite skada. På Malmös sida ser vi trippeltank med Anna. En väldigt spännande taktik. Det är ett populärt meta. Det är att se vad peppar kan. Här ska vi hålla ögonen på Malmös Anna. Hur snabbt hon får upp sin ult och när hon då sätter den förmodligen på Reinhardt för att sätta press på punkten. Intressant flankning här utav honom. Här snabbt in. Väldigt Road Dogg snabbt får en snygg in. Hook på Junkrat. Ja. Då ska man alltså gå till en checkpoint, är det det går ut på? Ja, yes, de ska ta över. De ska ta över just det här. Du ser att det är som en liten fyrkant, eller en liten, en stor fyrkant där. De ska försöka ta över den. Den som kan vara på pointen längst, rättare sagt. De har såg en Mercy där också någonstans. Marvin Junkrat kör på. Går in i hallarna här tillsammans med Mercy som damage boostar honom. Ja, det gillar vi. Och här, han kan nog få ner Roro ganska snabbt. Ultin är uppe, han måste nog backa nu. Ja, han måste ta mer hälsa. Snyggt av Marvin. Här kommer den, kommer den. Vad kan han få? En dubbel. Mycket bra. Mycket bra. Det ser tungt ut här. Men punkten, de har tagit punkten samtidigt. Vad hände? Han var ensam där. Ja, helt sinnes. Men nu fick de punkten, så snabbt. Ja. Det här var väl snabbare än förra laget, var det inte det? Jag är osäker faktiskt. Ja, det var förra laget. Var ganska snabba också. Så här var de inte så snabba. Det måste jag kolla sen. Vixentel fortsätter på Symmetra här. Ja, jag ser. Hon vill använda sin ulti tror jag innan hon byter. Och se vart den ska gå upp. Den bör hon kanske använda snart möjligt. Jag kan säga att Symmetra är väldigt bra att ha när andra laget har en Reinhardt, för det är bara hennes vapen som kan gå in i skylden. Ja, men hon la den där ute nu. Det vet jag inte. Oj, bra där. Det är svår matchup för Genji alltså. Ja, verkligen. Symmetra är mycket bra mot Genji. Där går matchups. Symmetra ner, men hon har satt upp sin, sin teleport någonstans. Solar kommer in, får två med sin barrage. Mycket bra, nu är Malmö utan sin nyckelspelare Anna. In kommer smashen från Reinhardt. Och han bara viftar, han viftar. Han går igång ordentligt där. Ja, Symmetra nere. Teleporten också nere förmodligen. Ja, men den teleporten är så himla bra att ha just på den här banan kanske. Ja, första punkten absolut. Och de har ganska långt från sitt spawn. Ja, det är det jag menar. Där går Marvin ner. Mycket bra spelat från otroligt bra spelat. Det går väldigt snabbt framåt. Ja, det känns som att det kommer bli oavgjort och så måste det bli en sista. Yes. Som avgör det hela. De har hela 5 minuter på sig att rulla in. Det är ligger jättebra i tid. Och där kommer Reinhardt Sulti. Och vi har också en ulten uppe så det skulle kunna komma en wipe ganska snart. Ja, och där har vi också redan Sulti på Stockholms. Nurgle går in väldigt aggressivt. Ja. Skölden på Malmös Reinhardt. Där kommer han in. Han får hela laget i princip. Oj. Kan han få en till? Ja, nu är han låg. Starkt. Mercy in och healar. Mycket snyggt och toast. Mycket bra. Roadhog kämpar på här. Där går peppar ner. Det var nästan dumt där. Att han levde så länge. För nu måste de nästan vänta på honom. Ja, det ska gå in på Reinhardt. Där gick han ner. Okej, men nu har de en chans. Mm-hmm. Är det en 5v5 nu? På. Malmö är stacked på sina ultis. Det är bara Swiffy som inte har en ulti nu. All right. Här skulle de kunna ta och rulla de sista. Och jag hoppas att de kombinerar dem sånt här nu. Oh. Där kom den. Sen där kom den till, landar eller? På hela. Ja. Titta. Ja, nu vet jag inte vilket vad jag ska komma till. Vem var det som körde sin ulti liksom? Men vi ser ju att Combat Glue, ja det är ganska jämna trades här. Men Malmö tar ändå över handen här. Jag vet. Vi ska se Disvar på två här i princip. Solar kommer snart att lyfta, men hon måste få bort Discorden först. Jag hatar den här Discorden. Ja, den är jobbig alltså. Ja, den är väldigt jobbig.
Men de kommer få svårt att få ner Roadhog här nu eftersom han blir healad av Mercy. Där. Det blir väldigt svårt. Oh, nu kommer Marvin. Julien. Oh, en dubbel. Ja. Det är tungt här de sista metrarna från Malmö, men de har mycket, mycket tid på sig. Otroligt aggressiva. Vilket är bra, såklart. Ja, det... Oh, det blev en Reaper. Reaper kommer ut från Swiffy. Jag gillar Reaper. Ja, mycket bra counter mot bland annat Roadhog. Ja. De håller det med en... De har övriga triple tank. Jag körde han sina till. Nej, det har de inte. Nej, han körde, Roadhog körde väl sin. Han körde med du till den här. Kul spruta grejen. Sendens upp... Åh, Sinjatan går i full gång. Kriska går loss. Nej, in Sinjatan! Vad är detta? Vi är tung. Gud, vilken tung Sinjatan. Och där kommer nanoboosten. Kan vi få Reinhardt? Oh, han, där kommer ultin också. Han viftar hammaren, vifta, men får inte ner särskilt många alls. Solar sin ulti. Yes, en klassisk double kill av Solar. Det har vi sett många gånger här nu idag. Kriska har fyra stycken nere där. Yes, nu på måste nog Kriska vända här och vänta in sina medspelare. Jag ensam inte är inte fram. Stark i Overwatch. Absolut inte. Det är bara 2 minuter kvar för Stockholm att hålla den. Swiffy uppe på ovanför Horseshoe. Kan inte uträtta så mycket där, men nu är laget samlat igen. Ja, nu kör vi. Se om vi får en stor... Där har vi en ulti. Här har vi en ulti. Oj, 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 två. Det var... Nej, vad bra. Jo. Alltså, det fick inte så många, Sarias. Nej. Det har inte så många. Nej, hon hade inte laget med sig eftersom mig hade ultat på dem. Bäst men... Det, ja. Alltså, jag tror... Mejs ulti och Sarjas ulti kan kombineras så himla bra ihop och de missade verkligen en chans där. Och det Stockholm. Kunde bli riktigt snyggt. Stockholm rullar tillbaka payloaden. Nu kommer dock Malmö fullstyrka igen. Ja, fullstyrka. Men inga ultis ännu, så det här kan bli lite långsam kamp och tiden är på Stockholms sida på det sättet. Ja, ska jag flankningar in på... Genom Horseshoe kommer två tanks. En bra vägg av mig. Sneaky. Ja, bra vägg. Mycket bra. Jag gillar deras Stockholms, alltså jag gillar hur de Stockholm helas hela tiden, konstant. Ja, absolut. De rör sig snyggt nu också, backar upp och går in igen när de har helat. Snygg charge av combat. Hur tål det? Och plocka ner för... Jo, där går Marvin ner. Kolla, där kör vi. Och en ulti kommer ut från Solar, men hon får ingen med den. Mycket snyggt kontra av tremanna smash här. Oj, det där var bra. Nu kommer nu. Reinhardt ulti. Nu måste de kunna rulla i mål här. Lite mistimat. Det där var bra nu. Det var och den de där. Har dragit fram en bastion också. Hade de inte tagit den där hade de... Ja, hade de inte tagit den där så hade de inte kommit fram. Nej, då hade de förlorat matchen. En minut 19. Ser vi på Stockholm. Vi har fått en kommentar. Kristoffer Heira skriver: det finns inte många saker som är så spännande som en grym Overwatch-match. Ja, det är sant. Det är väldigt sant. Och det är ännu roligare att spela. Ja. Jag vill bara spela. Då blir det här put alltså in coach. Ja. Känns det lika intressivt när man spelar som när man kollar? Ja, det känns ännu mer intressivt än när man spelar. Det kan bli totalt kaos. Vad sa du, Peter? Det här är en tiebreak nu, va? Är det... Ja, nu ska de försöka ta pointen. Yes. Ja, så de först utöver Stockholm. Vad är vem med vad? Vi ska se vem som kommer först här. Vad säger jag? Är det Malmö? Det är Stockholm kommer att defenda först och nu ska då alltså Malmö ta sig så långt som de bara kan på den tid de har kvar, vilket är en minut. Ja. Och sen måste Stockholm slå det. Ja, sen ändrar man det så ska Stockholm försöka också ta den. Yes. Under sin vad har de, en 19 på sig. Sneaky hangry här. Mm. Oj, oj, oj. Och mycket BM som pågår i chatten också. Det här är så himla bra att vara mig här, för man måste ju stoppa dem. Tiden måste gå. Och mig är så himla bra med sina väggar. Och så isväggarna upp, tror jag hon kommer verkligen köra på det. Absolut. Och om hon kan dela upp Malmö med en isvägg, då... Bara blockera helt enkelt så att de får gå om och omväg och sånt där, för att klockan tickar. Så är det. Det är bara... Och de boostar ut. Nu är det Lucy på båda lagen. Ja. Malmö vet att... Ser du, där kommer väggen. Bra gjort. För mig. Intressant vägg. Diva uppe för Malmö. Ett intressant val. Ja, nu måste de försöka hålla sig vid liv. Viktigt att hålla sig vid liv. Får inte dö nu.
Nej, som för då håller. Har de då har de kört. Nörger på putting in work här med Malmö har en chans. Där kommer en där. Stor runt i på kombin. Mycket snyggt. Triple kill. Combat loose. Ja, det är inte roligt att vara stockholmare. Nej, Reinhardt hade inte jag ville möta. Så nu håller de den, fyra stycken. Solar kommer in. Ah, sista försök. Vilken play. Det går inte. Och de tar okej, den. Och nu kommer De tar den. Och nu skiljer de. Ska vi se hur långt de kommer. De kommer att få rulla den på overtime. Ja. Så långt de bara kan. Ja, de har ingen... Och väggen upp igen. Nej, kör. Försöka stoppa dem. Så att de inte kommer någon långt. Nu ska Stockholm försöka stoppa dem så länge det går. Så att de inte kommer någon vart med sin payload. Ulti uppe på deras mercy. Alltså, combat glue on fire. Vilken right. Det är helt otroligt. Oj. Det är så intensivt just nu. Men han är frusen. Mejen mycket hur ska de stoppa honom? Alltså, vad är det med Reinhardt? Vad händer? Han är helt galen. Herregud, han är helt galen. Ner. Den... Jag skulle inte vilja möta Reinhardt i en mörk gräns, kan jag tala om för er. När han är så här. Han bara viftar på pinnen. Ja, men vänta, han frys. Ja, nej, jo, han är frys. Han är frys. Kom igen nu. Ja, så tar han andra Reinhardt. Men Reaper ultin. Ja, där gick han ner. Otroligt Reinhardt spel har kommit. Helt otroligt. Jag har nog aldrig sett en så upprörd Reinhardt. Någonsin. Men Malmö har väldigt nära från sitt spawn. Och där payloaden är. Ja, det är overtime. Det är folk vid payloaden. De är fem stycken på payloaden. Yes. Så att det är overtime så länge det finns folk vid payloaden. Exakt. Stämmer bra. Yes. Så länge så kan de köra ganska snabbt. Eller ganska långt. Yes. Ska se vad Stockholm hittar på för att försöka stoppa det här. De har inga ultis på något lag. Stockholm behöver verkligen något stort nu. Nu kan inte en isvägg rädda dem. Utan nu måste de verkligen måste wipa. Ja, de måste wipa dem helt enkelt. Malmö. Frågan är hur de ska göra det. De delar upp. Malmö, snyggt. En bra väg från Eli. Ja. Exakt. Snygg charge Four från Nurgle. Combat whiffas in. Charge. Där kommer ultin från. Där kommer ultin från Eilhardt. Ingen var på payload. Nej, ingen var på payloaden. Så viktigt att vara på payloaden. Ja, så visst. Fort man går ifrån den så och ingen där. Exakt. Det måste man vara on top of, så att säga. Så. Ja, hur mycket fick de? De fick den 108. 108,5 meter. 108,5 yes. meter, vilket betyder då att nu är det Stockholm som ska attackera. Och då måste du få den längre yes. än så. Exakt. På den tiden de har. Och de hade väl 19 sekunder mer, tror jag, på sig. Så vi får se hur lång tid det tar för dem att ta det här. Vad heter det? Ser vi någon förändring i punkten, där har vi. Yes. Vi ser ingen förändring i lagkompen riktigt. Jo, Nurgle Probe är här och kollar på... Vi har en Lucio. Vi har en Lucio, vi har en Mercy, vi har fortfarande en Mei. Vi har en Saria. Och en Junkrat. Fortfarande bara en tank från Stockholm. Ja, och jag tycker inte en Saria är som en tank överhuvudtaget. Där, bra, Reinhardt. Där har vi just det. Reinhardt är nästan ett måste i det här laget. Så jag kan hälsa att folk är väldigt engagerade i chatten och de har väldigt många diskussioner kring Overwatch. Ja, det är härligt. Fortsätt med det. Keep it going. Härligt. Och glöm inte att donera pengar för det laget som ni hejar på. Ja, precis. Exakt, det vill säga Stockholm. Right. Ni är inte så opartiska, ni. Nej, vi är inte. Jag är inte dugg opartisk. Jag är inte dugg opartisk. Nej, men bästa laget måste vinna, oavsett. Eller? Ja, exakt. Malmö är fortfarande triple tank här. Det är... Men de har en diva istället för Roadhog. Annars känner vi igen den här kompositionen från tidigare match. Sneaky. Swiffy långt bak. Mina från Swiffy, yes. Det var väl Swiffy som var shotcaller också, va? Det uppfattade inte jag. Ja, eller? Nej, vänta. Jag vet inte om vi frågade om det. Nej. Och här ser vi att Stockholm försöker ta sig upp i alley redan från början. Nurgle går snart ner. Ja, fast den är helad. Ultin uppe. Han får en double kill från Nurgle. Mycket bra. Den här punkten kommer Malmö få svårt att försvara. Det är väldigt svårt att föra här. De är väldigt aggressiva just nu. Den här matchen är Reinhardts match alltså. Ja, mycket... Det här är verkligen Reinhardts match. Det märks ju. Absolut. På båda lagens. Diva kunde ändå contesta ganska länge. Men sex stycken på pointen. Det är helt otroligt. De tar det så snabbt. Ja. Det är så jävla bra. Och så blir Paylone. Nu ska de bara ta det längre än vad de andra laget. Ja, men Stockholm kommer också få rulla på overtime i princip hela vägen. Overtime om 10 sekunder. Ja. Yes. Så de tjänade inte så mycket på att vara snabbare tidigare runda. Malmö har samlat sig ett lag här för en... En stor fet klunga där. De är redo. Yes. Fischka lobbar in sina bollar.
Får se om det lyckas få lite mycket kaos. Full lag smash. Som Det är Saria mot Saria. Det är nästan det enda vi har sett i den här matchen. Väldigt snygga Earth Shatters. Ja, de är väldigt inpå varandra. Fiska inte så högt chargead. Och Nurgle drar iväg. Lämnar fighten. Snygg ulti från Nurgle igen. Yes. Vifta pinnen. Får ner. Det är 3 stycken ner från Malmö. Det ser ut som att den här payloaden kommer rulla. Graviton Surge uppe på Marvin. Och sen Game Defining ulti. Har vi något som han kan kombinera med? Vi har Hungry's Blizzard. Combat Blue sitter på sin ulti också. Deras Reinhardt yes. Vi har 3 ultis uppe för Stockholm. Det är på den biten talade för Stockholm. Jag hoppas att de använder dem med varandra. Jag hoppas att de kombinerar dem på bästa sätt. Vad spännande det här är. Där kommer Graviton Surge. Där kommer Sarias ulti. Får vi någon combo? Ja, vi får en Blizzard från mig. Gud vad bra. Mycket bra. Men det är... Och vi har Solar plockat ner 2 från Malmö. Det ser ut som att Stockholm kommer rulla in i mål. Det här är så tajt. Igen nu. Oh, vi har en Genji nu, eller? Eller? Jag är sinne. They see me rolling. Stockholm. Där! Match complete. Mycket bra. Första matchen. Himla spännande match. Jättespännande match, verkligen. Svettigt. Väldigt vad säger svettigt. Du? Åh, gud! Herregud. Ja, Stockholm ligger fortfarande väldigt mycket efter i SAS-kampen i alla fall. Ja, men då kan de ju liksom... Ja, lägg upp det här lite. Alltså, så att det blir jämnt. De vinner det här, de vinner inte stats. Play of the game. Ja, får se. Vem blir det? Ja, det borde vara... Nej, titta. Marvin. Jag tror vi kommer få en 4-personers rip-pire. Ja, eller var det 5? Åh, snickar sig runt. Mycket snyggt. Pang! Oj! Jag har aldrig sett ett hjul åka den vägen. Du brukar alltid åka rakt på. Det var smakgjort. Ja, verkligen. Väl klättrat. Ja. Stockholm gjorde bättre ifrån sig än vad Malmö, man kan se här till exempel. Mer som har... Det är inte partiska alls. Nej, inte alls. Frågan är vad som är mest prestigefyllt, att vinna matchen eller faktiskt få in mest pengar till cancer. Ja, ni ser ju nu, jag vill tilltala chatten här och säga, ni ser vilka som förtjänar pengarna här. Ja, men eller hur? Go Stockholm! Det måste säga att det är olidligt spännande hur jämnt det här är. Verkligen. Jag trodde inte det skulle vara så här jämnt. Nej, det är riktigt jämnt matchat. Ja. Ska vi släppa in Jonna lite? Mm. Finns det något? Något att säga. Jag säger det löpande när jag ser roliga kommentarer. Men chatten är väldigt engagerad och det är väldigt kul. Ja, härligt. Bra. Härligt. Och Route 66 alltså. Det här är inte min favoritkarta, kan jag tala om. Jag verkligen avskyr den här kartan. Det här är en av helt annat att titta på. Jag tycker att en av de svåraste skortbanorna när det kommer till sista punkten att få in den i mål. Så att säga. Jag tycker det är otroligt svårt. Det är alldeles för stora ytor. Och sen är det som, jag tycker att det finns många luriga vägar runt här. Så det är en, spelar man banan rätt så kan det gå jättebra. Jag har fortfarande inte hittat en karaktär som jag känner att det här kan jag spela och liksom lyckas med just på den här kartan. För att det är, det är McCree's hembana. Ah, det är McCree's hembana. Vi ser en... Yes. Om skiftning i Malmös lag här, att Cent 2 har plockat upp Reinhardt Combat Blue. Och jag ser en Tracer. En Tracer. Kul. Riktigt. Tracer kan vara det mest irriterande som existerar på denna jord. Och en Mei kan också vara det. Beroende på om man är duktig på dem. Farrah är mycket bra på den här banan också, tycker jag. Ja, Farrah är väldigt bra. Första vägen här finns det alla möjligheter att bopa av sina motståndare nerför klippan. Malmö sätter upp sitt försvar. Viadukten här. Jag antar ibland att ser man lagen sätta upp sitt försvar först vid macken. Men att skjuta fram det så här lite... Vad sätter det man det? Längst fram, eller? Det verkar så. Jag ser ingen uppe på... payloaden. Ovanför... ingången. Caves. Jag bara sitter och slänger in så här. Vi går in hos Stockholm och kikar lite. Yes. Ja. Nurgle på Reinhardt igen. Det verkar vara hans roll, helt enkelt. Yes, det finns ingen punkt. Man ser att han har backat tillbaka till macken där och håller där precis. Yes, Reinhardt uppe på taket. Vi ser väggar av sina teammates som ska försöka göra så mycket skada som möjligt. Farrah är lite aggressiv framför skölden. Får en firestrike i ansiktet. Lucio uppe med Reinhardt, men Reinhardt skölden för Malmö håller på att gå ner. Combat går ner snabbt. Combat har bytt från tankrollen. Det måste vara
Ja, det är mind game. Starka raketer från Solar, väldigt pricksäker. Ja, nu är det jobbigt att vara Reinhardt här. Ah. Han hoppar ner. Oj, oj, oj. Whiffad charge ser ut som skölden på väg att gå ner för Stockholm. Vad har de för Farron Farah. Ja, de har Lucio. Oh. Air Rockets. Ah, oh. Snyggt! Den där var snygg. Det är så svårt att ta den i luften. Den där var snyggt. Stockholms shotcaller visar varför hon är det. Ah. Är det hon som är Stockholms shotcaller? Yes, nice. Solar. Nice. Nu ska vi se om hon... Väldigt snabbt fram till första punkten för Stockholm. Yes, punkt ett plockade mycket snabbt. Snart är Solar sin ult upp och hittills har varit väldigt framgångsrik med dem. Mm, det har de. Se vad hon kan göra. Verkligen dragit användning av dem. Jag har inte missat den enda, tror jag. Dock långt ifrån... Nej, vi har ingen Solar. Där har vi en ulti. Farrah som tyvärr... Men... Inte riktigt. Exakt. Och snart så... Jag kan säga att snart är klockan 12. Snart är det high noon. High Marvin. Noon. Ja. Marvin har sin ult uppe. Jag älskar den ultin. Lucio breakar ner det. Yes. Bryter ner han. Oh, nu är det inte kul att vara Zenyatta. Pang. Solar. On fire. Point med raketerna idag. Ja. Alltså. Mycket bra. Mycket bra. Reinhardt in och svinga. Sarah. Niklas Pilanen skriver, fan vi älskar Overwatch alltså. Erik och Fanniman gör ett skitbra jobb, keep it up. Ah, oh, yes. Nice, tack så mycket. I like you. Oh, sen har faktiskt Stockholm tagit igen med en donation på 2000 spänn, så nu skiljer det 160 kronor i statskampen. Ah, yay! Bra. Mm. Även om vi är taktiska, eller vad det heter. Ja, nu börjar jag höja på Malmö här, men vi alltid liksom hålla på. Ja, vi fick precis höra det. Det är ju jättekul. Åh, nu använder mig sin ulti. Alltid hålla på det underdog. Ja, men eller hur? Ja, missade vi... Ska jag hålla kvar på Solar här tills... Men här kör vi... Alltså, vad händer? Solar är ju helt fantastisk. Och när kommer McCree's ulti? Jag väntar. Ja, precis. Vad är klockan? Ja, eller hur? Klockan är 12, McCree. Kör! Berätta för oss. Vad väntar du på? Åh, en snygg Graviton Search, men skölden går upp mot Stockholm. Det blir inte så mycket gjort där. Var det ingen annan som körde? Flashad. Den där var bra. Tråkigt för Zenyatta. Ja, snyggt av Reaper att plocka bort Marvin, det behövdes nog. Och jag gillar fortfarande upp i luften. Mycket bra, det är där man ska hålla sig. Mm. Och bara släppa ner bomberna. Jag tror att en stabil taktik för Stockholm är att aldrig låta Solar spela något annat än Farah. Solar är väldigt, väldigt tålmodig med sin ulti också. Ja, verkligen. Mycket trevligt. Och där är det perfekta tillfället. Double. Två, tre. En triple. Två. Nu är det 12. High noon. High noon. Nej, vad är klimax? Vad hände där? Vad väntade ni på där? Vad skulle hända? Han skulle ha tagit headshot till alla, men det fanns ingen där, eller hur? Nej! Epic fail! Nu är klockan en minut över 12, nu får vi vänta. Oj, va? Nej! 12 timmar, McCree. Nu väntar vi 12 timmar till. Fan, McCree. Och där kommer Blizzard ut. Där kommer Blizzard. Fångar ingen. Jo, men en. De har tagit punkt nummer två från Stockholms sida. Oh. Oh, snygg hook från Peppar. Ja. Men lyckas inte få ner mig. Det rullar på som rullar på, bara den. Alltså. Ja, så gud. De är väldigt snabbt kvar. Jag gillar det här. De attackerar i fullt ös. Yes. Och Zenyatta, så han gör sitt jobb Zenyatta, där. Ja. Duktigt. Ganska jag hög skott. Jag tror inte jag har sett någon utan Discord. Det är från andra laget. Nej, point på det där. Reinhardt full karriär. Lucio försöker dansa runt på payload och lyckas ganska bra med detta. Jag tror Lucio kommer han klara sig? Kommer han klara sig med McCree? Vad tror ni? När det flashbang uppe, när det flashbang. Nej! Det gick inget bra där. Envis. En res kommer ut från Toast. Där tog Reinhardt sin ulti. Nurgle. Fick han någon? Nej, jag tror inte va. Och Hangry blåser sin hårblås på... Vilket duell som pågår på banan nu. Omvänd hårblås. Jag vet inte vad det är. Freeze gun. Åh, dubbel breakdown! Peppar freeze. Det är så tråkigt att vara Peppar nu. Hela laget får... High noon! Dubbel i alla fall. Det blev lite high noon i alla fall. Det var som förra gången när det inte var någon. Det var ju verkligen viktigt. Marvin mot Combat. Och där var det väl en sån shootout också. Här. Yes. Så kördes in. Soldier är fortfarande kvar. Nu har Soldier gått ner. At the hands of Solar. The hands of Solar. Farah annars
Och där kom en Ultisafera. Snygg Graviton Surge, men Hungry reagerar snabbt och hoppar in i sin lilla iskub. Och så finns det isvägg. Bra. Hon använder den här isväggen bra frekvent. Åh, oh, så jag såg en bastion. Ja, men. Jag såg en bastion. Den tar man bara fram när det nödlar. Marvin nödlar. Jobbar bra med det. Det är dagen för här går. Ja, för där går den in. Och de rullar in i mål. Ja. En minut kvar. En minut kvar och två sekunder. En minut, två sekunder kvar. Ja, det var bra jobbat av Stockholm. Mm. Mycket bra jobbat. De var väldigt aggressiva och de öste på som bara den. Mm. Jag tror inte de stannade en enda gång förutom när det skulle stanna. Liksom. Mm. Nej, nyckelspelare den matchen var klart Farah. Ja, herregud, vilken Farah. Det var en hög kill count där ett tag. Ja, Solar borde inte spela något annat än bara Farah som du sa. Alltså det är bara nu kört. Frågan är om Malmö ska tänka om och sätta Combat på Reinhardt igen. Möjligt att de kanske för ja, Combat plockar ut Maid dock. Oh, men kolla, och vi får en diva. Jag gillar faktiskt diva på attack på den här kartan. Hon är väldigt också. Mobil. Och vi har hittills ingen Zarya på Stockholms lag som är väldigt jobbigt. Om man spelar mycket diva som jag så tycker man det är väldigt jobbigt med en Zarya på motståndarlaget. En diva på attack framförallt när man kör escort. Mm. Så kan hon röra sig väldigt mycket runt bilen och använda den som skydd med sina thrusters. Ah. Att thrusta runt på precis. Olika sidor av den. Och vi har en Symmetra igen. Ja, men det här är också en sån här match som är så viktigt att komma snabbt in i matchen igen, så att säga. Yes. Det kan karta. Alltså det är nästan, man måste nästan ha en Symmetra. Kan vi få titta på Symmetra och se var hon bestämmer sätter sina små turer? Ja, men där. Mm, bra. Jag ska där. Hälsa till dig, Peter, från Andreas Suojanen. Mm. Hej. Någon du känner kanske. Jo, absolut. Det vore konstigt annars. Ja, eller lite obehagligt. Ja, alltså, awkward. Jag trodde han hade något att säga först. Så här. Nej, det var helt enkelt. Kan förmodligen... Och en fälla, såg du. Här finns vi turrets. Mycket bra, mycket bra. Och då kommer de fastna där. Och så vi håller koll på försvaret här och ser hur det ser ut från deras håll när Malmö får vägen. Men på Kings Row var ingen större succé med Symmetra. Där. Men jag gillar Symmetra på den här kartan. Mm. För hon tar bort alla de här små gångarna. Mm. Så att man tvingar nästan dem till de stora. Mm. Till den stora vägen. Liksom. Så att då måste de köra den. Zolar är kvar på Farah av förklaringen. Ja, mycket bra. Yes, nu har vi ögonen på henne. Ska se när hon lyfter och tar till skyarna. Vad hon kan få uträttat. Diva går genom caves. Försöker komma runt. Mycket bra tänkt. Zolar ser kommet. Oh, Zolar sover! Slip från Anna igen. Peppa, och en vägg uppe. Combat gör mycket bra ifrån sig där. Och där rök nog turretsen. Lite oklart. De varade inte länge. Många på Stockholm som är låga nu. Mm. Har du sett dem där turretsen? Nurgle contestar payloaden mycket snyggt. Håller sig vid liv väldigt länge här. Ja. Lite mellan... Verkar slutet. Där kommer granaten för att avsluta det. Solar vill inte ha med Anna att göra. Oj. En till. En till. Tre brukar räcka på Farah om jag minns rätt. Och Zarya upp med skölden. Och här har vi en Genji kommer ut från Swiffy. En Genji. Plocka ner Marvin till exempel. Se vad Swiffy tänker göra med den. Swiffy går ner dock. Till Symmetra turret eventuellt. Nu börjar ultimen komma in. Toast är redo att pressa hela laget. Det är så svårt att veta när man ska resa för dem, tycker jag. Ja. Men den gör ett bra jobb att gömma sig ovanpå bensinstationen. Och där kommer en WRS. Kan det här vända fighten? Förmodligen ja. Fighten är redan över. Ja. Solar triple killade och så var det färdigt. Så var det kört, nej. Solar. Ja, nu står den där och vaktar den. On fire as usual. Vixen också on fire. Ja, kolla här kommer Ultin med... Se vad han kan hitta. Inte så mycket. Det var inte så mycket där, nej. Men det där kan räcka. Nu är det en... Han borde varit mer aggressiv. Genji borde varit mer aggressiv och gått ner dit alla är. Nu tog jag att han tog bakvägen nästan. Yes. Ska se om vi har en nanoboost här strax. Ja. Vem, who is the chosen one? Hungry kommer in. Nu är det kallt. Nu blir det kallt. Men de avvärjer hotet. Det blir kyligt, va? Men snart blir det varmt. Det är snart det varmt. 800. Jag har en hälsning till Ida Allander, säger hälsa Paula från Team Mur. Ja, nice. Team Mur. Vad söt. Har vi inga Hasse-sega gubbar? Nej, det finns inga Hasse-sega gubbar någonstans. Jag vet att de sitter där. Ja.
Ja, en lång fight. Diva boost, Chosen One. Diva, vi power up. Och vad kan hon återkomma nu? Djupt in. Men hon är ute ur sin väck nu. Sorry, där hon sin. Ja, hon ultade förstås. Ja, Sarja ultade. Och kom, nu kommer alla. Peppar bara står kvar och tar det. Väldigt fancy alltså. Vixen kommer in, börjar jobba på Diva. Solar är nere. Som... Oj, varför? Åh, oh, viss en del. Alltså, nu börjar de rulla här. Tillbaka i kontroll över bilen, men Nurgle Probe här. Nurgle. Och en liten grej. Ja, en snygg rest of toast. Tillbaka. Mycket bra. In och vifta med pinnen. Pinnen. Det är inte så farligt tycker jag, en pinne. Men... Ja, det låter inget farligt. Det är farligare än det låter. Oj, oj, oj. Splash damage från Peppar. Jobba på skölden, jobba på skölden. Men Solar, någonstans ifrån så pumpar Solar in sina raketer. Där går Diva ner. Och in och swipa ner allihopa med pinnen. Vixen, triple kill. Det är vad som hände där. Det där hade varit trevligt att se. Marvin, alltså det ser ut som att redan innan första pointen så har Stockholm stoppat det här. Malmö. Där kommer vägg upp. Där kör vi Sarias. Nu är det contestat overtime. Oj, men vad hände där? Hon var ju still. Hon stod, jag tror hon stod i Maze Blizzard. Ja, okej, snöstormen. Yes. Där kör hon sin. Den där kommer inte få någonting. Nej. Combat contestar, bubblas. Krishka kommer in med Sarja. Båda bubblorna är nere. Snygg rest från Toast. Kan Malmö... Åh nej! Nej! Deja vu alltså. Det där tragiskt. Betyder att... Stockholm har vunnit. Är det så? Jag tror det, va? Det är sant. 2-0. Snyggt jobbat, Stockholm. Ja, verkligen. Helt otroligt. Det är bara helt otroligt. Oh, och mycket BM igen. Alltså, de är så otrevliga. Alltså, jag skäms. Nej, men det var bra jobbat. Herregud. Och vem blev nu Day of the Game? Ja, Reaper. Combat. Jag gillar den där. Han kom ut i kistan. Oj, oj, oj. Det är klart. Jag ogillar verkligen. Ja. Den ulti. Du måste picka med Creevet. Du måste flasha. Ja. Flasha den reapen. Och återigen så var det Stockholm som hade bäst scores i den här matchen också. Yes. Ja. Thanks for the love. Match utan regler. Vi har några match utan att det räknas, men det är... Vi har någonting speciellt. Ska vi stanna ner eller hur? Men nu är det ju klart liksom. Nu har Stockholm vunnit hela det här, allt det här, eller yes, det stämmer bra. Så de får äran, helt enkelt. Yes. Vi borde ta och prata med dem sen. Och hur det känns. Mig. Vad sa du? De behöver inte mig. Vad de hör inte ni. Men alltså, jag tänker på Skypen. är det någon som har fått in bollen i den här matchen? Eller på den här banan? Ja. Eller på det här vent respawn-grejen? Ja, då kör en liv och bjuder in dem igen, för nu har Stockholm officiellt vunnit, men vi ska köra en till match med lite mera fria regler. Så quick att vi kan se fler av regler. Quick play-regler, precis. Vi kanske också ska öka damage eller något sånt där. Nu fick jag lust att spela också. Vi kan se vad vi kan hitta på för tokigt. Och frågan är hur det går i statskampen. Mm. Ja. Så man kan få någon uppdatering strax. Ja, det vore ju väldigt trevligt. Jag undrar om Stockholm vinner där också. Dubbla vinster blir det. Det vore ju... Det borde vara då. Nu håller jag på Malmö i själva donationsracet. Alla älskar en underdog, eller? Det var intensivt, va? Ja, verkligen. Jag känner mig helt slut. Alltså. Ja, verkligen. Alltså. Man blir helt så här... Oh. Många snygga right-hand ultis. Vad är en ulti? Jag misstänker att det är någon slags ultimate attack eller något. Men det är det. Vill du... Ja, så alltså varje hjälte har en ulti. Mm. Och då, det är liksom, de har ju förmågor. Och när den här lilla runda ringen har tickat liksom fullt, då kan man använda den med fikant. Liksom. Då släpper man ut den här specialförmågan. Den laddas upp där? Liksom. Den laddas upp under. Liksom. Okay. Ställs nollställs den när man använt den, och så laddas den upp igen. Och så. Den är med klockan 12. Jag har glömt bort lag. Kolla om de kan bjuda in sina egna. Så vissa har allas ulti har ju en viss betydelse. Liksom. Ja, men de bjuder in sina här. Kombinerar dem med varandra. Och alla har unika egenskaper. Ja, men precis.
Och det, alltså det som är absolut bäst är att kombinera att tre, fyra ultis och så här, på hela andra teamet liksom bortblåst. Men kan man se när lagmedlemmar har sina fulla så man kan tajma det? Eller får man bara... Man får prata då. Eller så säger de det också. Okay. De brukar ju säga, my ult is ready. Ja, på PC i alla fall så finns det en knapp man trycker på. Så signalerar man då om man håller på att charge eller om man nästan har sin ulti eller om man har sin ulti. Okay. Ja, men jag måste fråga Erik. Yeah. Vilken är din absolut sämst? Alltså vilken karaktär hatar du? Att spela mot eller att spela? Eller spela mot och spela. Spela mot. Ge mig två. Åh, gud vad svårt. Hur många finns det? Är det 16? Ja, man är 6 stycken i laget. Liksom. Eftersom jag spelar mycket diva så tycker jag att Zarya är väldigt jobbig eftersom jag kan inte skydda mig mot hennes stråle. Ja, jag vet, det där är så kul. Sen kan det också vara väldigt frustrerande att spela mot Bastion om man liksom inte har ett lag som kan hantera en Bastion. Mm. vad tycker du själv? Jag är ju alltid Zarya. Så jag verkligen, verkligen, verkligen avskyr mig. För att hon friser alltid ner mig. Hon är, hon är den som alltid tar bort mig först. Mm. Och sen Tracer. För att hon är så fruktansvärt glad. Hur kan man vara så glad? Jag förstår inte. Hon är så otroligt positiv. Så det är de två som jag verkligen så här. Och sen en annan som jag hatar att spela är Widowmaker. För jag tycker att hon känns, jag tycker hennes ulti känns inte värdelös, men jag menar, den gör ingen skada. Det är ingenting, den bara visar vad alla fienderna är och den ger mig ändå ingenting. Så att jag vet inte. Jag förstår. Ja. Och sen missar man liksom. Missar man när man skjuter med hennes sniper, då missar man den så vet alla vad man är. Och så får man ingen skada eller ingenting. Så att den jag verkligen tycker att det är svårt. Och så blir man flamad också om man missar om man är widow. Ja, absolut. Ingen som accepterar det. Ja, och sen draken. Herregud, Halsos drake. Den. Ja. Jag spelade väldigt mycket Bastion förut. Mm. Och den här draken, alltså, den tog mig hela tiden. Då kör vi. Springa iväg. Oh, all right, vad är det för regler nu då? Nu är Hollywood. Welcome. Det är också en sån här karta som jag inte riktigt, riktigt har fått pli på än. Nej, den är... Det är konstigt, väldigt... vi har inga Hollywood. Eller vi har ingen Halloween. Nej, vadå? Ska alla köra Mercy? Alla kör Mercy i Stockholm. Och alla kör Mercy i Malmö också. Nej. Kriska. Det här kan bli otroligt intressant i sådana fall. Just nu så står det i statskampen då Malmö 5800, Stockholm 5560. Oj. Malmö det är leder där. Nu får ni sätta leder fart. Alltså. Oj, det här blir en match med bara Mercy. Mercy. Det här blir nice. Men då kan jag tänka mig, då är det en Mercy som boostar upp en annan Mercy som springer runt och skjuter antagligen, eller? Ja, det är nog det vi får se. Ja, alla är samma zombie karaktär. Alla använder samma karaktär. Oj, nu har vi släppt lös här. Det här ska bli kul att se. Intressant. Jag undrar om det här blir kul att se. Men de får ju byta. Det är ju inte förbjudet. Ja, men ja, de får väl bara byta i sådana fall om det inte blir kul. Man ser hur de springer runt där i sin spangrej. De kommer flyga över hela kartan. Åh, fantastiskt. Men vi kommer se små så här. Det här kommer bli pandemonium. Oh. Ingen kommer dö. De kommer inte kunna ta på punkten för ingen... Ingen dör. Ja, ingen dör. Kommer alltid vara. Inget lag kommer wipe. Frågan är om de kommer göra skada med Mercys lilla ping, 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 ping. Mercy, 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 Mercy. Ja. Alla Mercy. Oj, kolla vad snygga jag de här. Jag tippar på Malmö. Är det är Valkyrior allihopa. Det är en Halloween. Nej, några, där har vi några Halloween. Så, nu kör de. Och då, ingen och som boostar någon. Det här var konstigt. Där är en som ger varandra skin hälsa. Där behöver vi boosta lite. Man måste ju boosta deras lilla vapen, känner jag. Det gör däremot Malmölaget booster. Oj, oj, kolla vilken kedja det blir. Solar is the chosen one. Ja. Hon blir boostad av hela dagen. Ja, nu främst. Vem boostar vem? Frågan, det är ju helt omöjligt. Oj, Nurgle plockar. Det här, hur ska vi kommentera det här? Det är ju bara Mercy, booster Mercy. Det är shotcallingen här som det hänger på. Så de är bra på att fixera fire. Är center två nere. Kom igen nu. Här är ju, någon måste hela Kriska. Oh, nej, men nu livar de ju upp varandra. Alltså, det här kommer ju pågå i evigheter. Matchen kommer pågå i... Ja. Resten av streamen är det här. Ja, just det. Ja, eller... Vi behöver inte oroa oss för tid nu. Ja, men nu är det bara. Vi kan bara luta oss tillbaka. Och så livar de upp varandra.
Vem får du kommentarer först? Vem kommer tröttna först och byta förstörare? Ja, man kan byta under spelets gång. Ja, man kan byta under spelets gång. Okay. Men än så länge så verkar det vara... Är någon möjlighet till en... Där kommer Center 2 snart då. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Nej, alltså, det finns inget att säga om det här. Mercy, skjuter Mercy. Det är bara kaos. De kommer ingen vart. Alltså jag gillar att de liksom verkar ha en som eller åtminstone två eller tre som bär liksom ansvaret. Eller som ja, precis. De har delat upp här. De, fyra som healar och två som skjuter. Där, Nega är med main. Där. Precis, innan mejlet. Morvin kör. Där var det tre stycken som boostade. Heroes eller som gjorde så att Marvins vapen var starkt. Ja, det är smart kanske. Fast jag undrar om det stackar ens. Jag undrar om det stackar. Jag är inte så säker på det. Alltså. Ja, men lite. Då ska man nog boosta upp det liksom. Det brukar ju... Ingen har caveat än och valt en ny... Nej, de är fortfarande igång. Men du ser att Stockholm, de går lite längre bak här. Jag kan säga att jag som har övat på att... observa på botmatcher kan säga att det här ser ut exakt som en botmatch. Det gör det, va? Ja, jag kan tänka mig det. Om man stod lite mer stilla skulle det vara en botmatch. Ja. Alltså, kan inte någon bara ta en Bastion och bara ta ja, alla se, samtidigt? Nu vill jag se sveket liksom. Jag vill också se sveket. Vem är det som du var först? Heroes Never Die i stereo här. Dock är det aldrig någon som dör och inte blir rössad. Det är ingen som hinner. Alltså det här är nästan så här tragiskt att se. Alltså, men jag gillar ju Mercy liksom. Ja. Hon bara dör hela tiden. Om och om och om igen. Är det någon som har Halloween-skinnet? Ja, det var någon av dem som hade det. Jag tycker det var snyggt. Ja. Oj. Ja, kolla! Nämen! Nu är det bara Malmö kvar. Kom igen Malmö. Ja, nu kommer Torbjörn. Ja. Oh my god! Nu kör alla bara Torbjörn. Fan, vad bra! Stockholm, the betrayal. Så ja. Passade eftersom vi sitter i Göteborg. För här kommer från varvet. Gud, vad bra! Vi gillar Torbjörn. Har sina ritningar med sig. Och de kommer ju slakta. De kommer ju slakta alla mercies. Nej, vilket bakhåll. Hinner de ens uppgradera sina turrets i och för sig? De struntar i det. De bara går bara in. Alltså, det är verkligen, alltså hur kan man slakta så många änglar? Det här, det här är ett krigsbrott. Ja, verkligen. Alltså. Men Heroes Never Die. Det är en som är kvar, det är två som är kvar. Don't forget. Nej, tre. Vart tog Torbjörn vägen? Vad gjorde de? Mercy too strong. Nämen. De dog? Eller? Nej. Va? Ja. Hur var det möjligt? Så Mercy overpowered. Final margin of dwarves här nu. Då får vi se hur det här går då. Ja, de måste nog splitta upp lite grann och försöka förvirra Mercy lite grann. Kanske ta sig in i backline och plocka hela Mercy. Ja, så jag tror att de måste ta liksom, om jag hade varit Torbjörn eller jag varit med, hade varit i Stockholmslaget så hade jag nog liksom rundat dem på något sätt, tagit dem från alla håll och kanter. Ja, men det är ju snart en teamkill här från Malmös sida. Men jag är ju förvånad över att du fortfarande är igång. Att man har så många Torbjörns mot Mercys borde ju vara liksom fejdom. De borde ju tagit över. Ja, uppenbarligen är ju Torbjörn så dålig. Ja, eller? Eller så är Malmö så vem, bra. Vem, alltså, vem tar inte Mercy liksom? De är Mercy mains allihopa. Ja. De har bara spelat Mercy. De borde köra bara allihopa Bastions, det är klart. Heter han verkligen Torbjörn? Ja, han heter Torbjörn. I Göteborg i spelet. Right. Ja. Såklart. Tyvärr har han inte dialekten. Och de håller det med bara Mercy, så jag impad. Okej, contest pointen. Nu har Solar ultar, men när turreten är level 1 undrar jag om den är level 3. Torbjörn är väldigt mycket skadad när han är de har ultimaten core for days här. Oj. Lägger ut, pumpar upp sin egen armor, men det tar aldrig slut. Det är som att Malmö har hela tiden blivit så chockad. Vad händer? Det är som att Malmö har 18 personer i sitt lag. Ja. Oh, Tracer! Tracer ute. Nurgle fattar att han måste ta sig snabbt till pointen. Så nu börjar de svika. Nu börjar känna ult också. Oj. Nurgle kommer förlänga matchen. Ringa klockan på Peppa. Det var strongt gjort att hålla det. Ja. Det var strongt gjort att hålla det. Nu vet jag vad jag kommer göra
imorgon när jag ska spela Quick Play. Ja, alla som Mercy. Där har vi Halloween skinnet. Ja, där hade vi ju. Play the game. Toast, play the game, ass Torbjörn. Ska vi se. Vilken man. De här är ju alltid fantastiska. Eller hur, vilken man, vilken liten man. Vi tar ut på paylåden, mycket snyggt. Oj, oj, oj. The aim. Gud, vi är frustrerande att de liksom kommer till liv hela tiden. Jävlar, ja. Ja, det är så här, men det kan inte bara dö. Ja, ah, och det är bara Mercy såklart. Ah. Bra gjort av Malmö. Snyggt. Varför spelar de inte så här under matchen, undrar jag? Vad hände där liksom? Jag vet excellent. Inte, alltså, de skärpte till sig helt enkelt. Ja, då hade de ingen press på, så det kanske det går bättre. Ja, ja. Men precis. Det bara var lacho. Ja, men så kan det absolut vara. Det var några andra också så för några dagar sedan som också körde typ så alla Mercy, så det var så helt episkt. Det är fan, det är roligt alltså. Det är jättekul. Jag har bara kört lite skryt här från Center 3. Jag kan bara säga att statskampen med donationerna pågår i 28-27 minuter till. Mm. All right. Så att det finns tid kvar att stötta sitt lag. Yes. Dryga halvtimme kvar? Ja, knappa halvtimme. Ja, vi tänkte att vi kör den här matchen och efter den så ska vi försöka skypa lite och prata om. Ja. Nice. Sex gånger Symmetra. Det här gillar jag. This is what I want to see. mot sex diva. På defense också. Sex stycken diva. Diva kan snabbt plocka ner de där turretsen i och för sig. Och diva tål ganska mycket. Så det här kommer kanske inte gå så bra för Stockholm. Det var jag tippar i alla fall. Ja, vi får se lite hur det går. Däremot är det ju inga heals. Nej, inga Symmetra heals. Har ju sköldar så hon kan ju liksom komma tillbaka lite. Men Diva får lita på att hon får tillbaka sin mech hela tiden. För. Ja, men precis. Men alltså, tänk dig bara, Diva skickar in sin mech eller sen är det ju... Alltså, ja, då är det ju inga turrets kvar. Nej, precis. Då är de ganska sårbara. Liksom. Jag skulle vilja se sex gånger Diva ult. På pointen, oh, det vore fantastiskt. Alla skickar in dem samtidigt. Vilken turrets everywhere. Ja, och så kolla, nu händer de överallt. Åh, kommer de ens komma igenom, är frågan. Kommer de ens komma igenom? Vi får se hur de hanterar det här. March of the Meccas, de kommer och... Det är en fet mikrovåg helt enkelt på punkten. Ja, titta lite otroligt. Någonstans. Kolla, alltså, jag har aldrig sett så mycket turrets. Nu är det 10 sekunder kvar. Hur är ställningen i statskampen? Ja, jag vet inte ens nu. Vi får se om jag får en update snart. Yes. Dåligt med update, tycker jag. Nej. Ja, lite så. Tack för utvecklingssamtal. Ja, och här kommer de in. Alla divas i en stor klunga. Dunk, dunk, det här är ju mäktigt. Ja, det är mäktigt. Det här är som Oj, får se. Första. Det är faktiskt Stockholm som leder statskampen just nu. Oj. Oh. Oj, kommer... ja, snyggt jobbat, stockholmarna. Malmö, get it together. Diva, alla divor, de tar alla turret precis som du förutspådde. Yes. Oj, och där de promenerar in och de rensar upp alltså. De rensar upp så de kommer få åka med tid. Det kommer de inte ens få, för om de tar punkten nu så har de vunnit. Jaha, det är inte så att de ska dra vidare. Nej, eftersom Stockholm inte lyckades ta punkten. Ja, så så är det ju. Har de kommit längre så fort de får punkten och där har de den. Ja. Det var väldigt svårt kommenterat, måste jag säga, den här sista matchen. Men vad tänkte de med liksom? Alltså, Symmetra. Nej, men det började rulla. Nej, men du rullar ju. Ja, men det är för att det är quick play ruleset såklart. Ja, ja. Du har rätt. Och får se, nu är alla Junkrats. Eller det är blandat Junkrats med Symmetra. Och hos Malmö. Och Stockholm fortsätter köra till vatten. Yes, förlåt, jag läser här nu vad Peter skriver. Det är inte så bra kommenterat. Var är våra ultis? Kom igen, jag vill se mech som sprängs. Ja, den sprängdes där nu, men inte på det sättet. Ja. Och du, Diva var ju din favorit, hur? Yes. Det är henne du spelar som mest. Exakt. Hur kommer det sig att du spelar henne mest? Jag gillar hennes boosters, jag gillar att boosta runt. Och jag kan tycka att det är väldigt irriterande med fiender som står på snygga ställen och liksom skjuter ner på en slag, och då gillar jag att ha en diva så jag kan ta mig upp och komma in i ansiktet på motståndaren. Också att ta mig runt och flanka för att förstöra upp koncentrationen, eller vad ska man säga, skifta uppmärksamheten för motståndarlaget så att de inte tittar framåt mot choket hela tiden. Gäller att få bort dem liksom. Precis. Ta bort fokuset från där det verkligen är. Hungry drar igång sitt Riptire. Vad kan hon göra med den? Oh. Ah, den kommer ner. Inte samma skill som Marvin med Riptire.
Normalt däremot så helt nya höjder alltså. Ja, exakt. Oj, nu kommer en väldigt låg. Det här är ju fruktansvärt. Det här är ju bokstavligt talat. Eller hur? Nerf this. Ja. Mace vägg är ju väldigt bra för att förhindra skadan från från nerf this. Jag vet inte vad den heter. Self-destruct. Ja. Men här kommer self-destruct som va? Plockar en mig. Nurgle har det väldigt tungt nu. Dags att dra en vägg och gömma sig, men Nurgle går ner till peppar. Vi har en nerf uppe på Swifty, och med det menar jag self-destruct såklart. Jag tror, men nu har vi sex stycken mig. Nu måste de ju. Nu kommer det bli jobbigt. Ja. De måste vara. Mig har inte lätt mot Diva alltså. Det ser inte ut som det. Vi måste jobba hårt med att vi har 500 glas. Vad skulle de kunna välja som tar bort Diva? Om man får välja fritt. Sorry, tror jag på. Ja, jag tror också det. Som kan dra. Junkrat är inget dumt val heller. Det är istiden. Oj, nu drar Stockholm ifrån i stadskampen. De ligger på 8560 och Malmö på 6100. Oj, oj, oj. Så nu får Malmö ligga i om ni vill vinna. Faktiskt. Vad bra. Ja, verkligen. En nerf, den kommer ta. Den tar igen den som vixen. Vixen på Winston. Winston är inte heller ett dumt val mot Diva. Den blizzard, den får inte så många. It's monkey time. Det är ett smånkigt här. Oj, nu är Nurgle låg och där rullar Malmö inte hela ens vägen. Nej, det är contestat. Ja, det är contestat. Solar går ner. Oh. Hitler en Winston. Behöver fler Winston. Nej, nu. More apes. Nu ligger Stockholm på 9560. Oj, vad, herregud. Vad händer? De håller samma tempo som matchen, tror jag. Ja, verkligen. Precis. Ju sämre det går för Stockholm i quickplay-matchen, desto bättre. Slottar, eller? Är det jag som ser fel? Ja, det här är djurplågeri, säger jag. Ja. Machine guns mot apor. Det är som apornas planet. Oj. Herregud, såg det bara skvätter blod och grejer. Hur ofta blir det? Stackars Winston. Ja, alltså, kan vi visa det här på stream? Alltså, ja, men eller hur? Typ av... Oj, oj, oj. Diva, det här ska bli intressant att se vad det här är. Är det en self-destruct? Eller, nej, ah, det är den här... Titta, det är djurplågeriet alltså. Vi får se. Ja. Då tänkte vi ringa upp Stockholm på Skype snart. Ja, det låter bra. Nej, men titta, det bara skvätter blod överallt. Alltså, det är så här. Alltså, vilken ålder det här spelet? Alltså, det är typ så här 11 eller något sånt. Du måste dubbelkolla. Ja. Det var så himla brutalt där ett tag. Shit, alltså. Ja. Och vad kul, vad roligt att se sådana här matcher också. Lite roliga. Nej, det var roligt. Ryska är peppad. Uppfiskande. Ja, verkligen. Men så Stockholm alltså. Som vinnare. Ja. Jag är inte förvånad. Snyggt jobbat. Stora props till Solar, va? Som shotcaller och grym färgspelare. Kan teknik komma, eller koppla i, vi behöver någon som kopplar i en sladd här bakom. Yes. En sladd. Men också props till bland annat Combat, mycket bra spelat på Reinhardt tycker jag i första matchen. Toast, många snygga resurrects, genomgående. Oh ja. Någon mer som du vill nämna? Jag tror du nämnde allihopa som jag också tänkte på. Men alltså Reinhardt där. När han verkligen bara plöjde. Yes. Alltså bokstavligt talat plöjde. Ja, det var väldigt snyggt. Det var utan utan bra. Anna Ult också. Ja, vilket lag var det nu igen som hade den Reinhardt? Då tänker jag på Combat, men Nurgle var ju också väldigt bra på Reinhardt. Det var många snygga Ults från båda sidor med Reinhardt. Jag hade velat se fler kombinationer dock. Jag vet att jag tjatar, men jag hade dock. Ja, vi fick väl en med några på Route 66. Och några med Saria. Ja, vi fick en Saria. Nej, nu tänker jag på Nurgle använde Earth Shatter. Och fick ner några och Solar körde sin barrage då på dem när de var liggandes. Ja. Det var snyggt, men inte så mycket barrage-kombos. Hon klarade sig ensam med barrage. Ja, det brukar man göra. Då ringer vi Eli och kollar läget. Ska hon svara? Se hur det känns. Vill du sköta? Jag kan sköta det. 20 minuter kvar på stadskampen. Om Malmö vill komma i kapp eller gå om. Ja. Får ni ligga i. Ja, men de ligger ganska efter va? Ja, några tusen lappar. Mm. Det behövs en sån rich man donation. Precis. Eller rich. Rich hen. Ja, om de inte börjar styra upp någonting så kommer ju Stockholm vinna både och. Hej! Hej! Grattis! Grattis! Hur känns det? Det känns
känns jättebra. Jag vet inte om vårt lag kanske vill skrika lite i mina hörlurar. Okej, okay, få höra. Ja, gör det. Här är det. Vi låtsas att vi hörde. Låtsas att vi hörde. Oh, wow. Hur känns det? Känns det bra eller? Ja, men det känns jättekul. Det är så härligt att spela mot så härliga motståndare som Malmö. Vi älskar Malmö e-sport. Ja, oh, fan vad kul. Det var mycket kärlek. Väldigt jämn match, måste vi säga. Ja, det var spännande. Vi var väldigt så här, fan, vi måste skärpa oss. Nu kör vi. Kings Row var så hype. Oh, ja, verkligen. Ja, nej, men det var mycket känslor. Ja, ah, vad tyckte ni var bäst under matchen? Alltså, jag gillade ju Combat Glue som Reinhardt på Kings Row. Det var tufft att möta. Det var det sjukaste jag sett, tror jag, Reinhardt väg. Ja, han var helt galen. Ja, helt väldigt galen. Aggressiv. Ja, det var kul. Väldigt aggressiv. Men ni hade ju en stark asset på er sida också i er shot caller som hette Solor. Solor, ja, men precis. Ja. Solors Farah-spel på Root. Superglada att hon fick till de här snygga ultsen som räddade vårt skinn ett par gånger. Väldigt pricksäkra raketer också. Ja, pricksäkra raketer, det var det som jag fick. För att varje gång jag kör henne så jag har svårt att hålla mig. Liksom. Det är svårt att svaja samtidigt som raketer på rätt ställe och allting. Men hon var pricksäker. Ja, men absolut. Helt galet. Ja, man måste kolla på mycket. 20 minuter kvar så leder Stockholm även ganska mycket i donationskampen. Men vi hoppas att Malmö kommer igen, för att de måste ju få vinna någonstans också. Ja, det tycker jag också. Fortsätt. I och för sig så tog de quickplay sessionen. Det sista vi fick så ledde Stockholm med drygt 2000 spänn. Wow, bra jobbat Stockholm. Eller 3000 till och med. 3000 till och med. Så Malmö får verkligen skärpa till sig om de vill vinna. Ja, så Malmö får ta skärpa till sig. It's own, som man säger. Starkt jobbat Stockholm. Så ska vi höra med gänget Det var jättekul att få vara med och få spela och hjälpa till för det enda målet. Fantastiskt. Tusen tack. Vi tackar tusen för er medverkan. Tack för att ni ville vara med. Ha det så fint. Hejdå. Gud, jag önskar jag hade frågat vad den där katten hette. Ja. Utmärkt samtal tycker jag det var. Verkligen. Ja. Verkligen. Och skönt att de är så bra kompisar med Malmö också. Mm. Ja. Ja, men precis. Jag tycker det är en otroligt fin energi i Sveriges e-sportscen på det sättet. De är väldigt fina med varandra och det finns liksom ingen toxicitet eller prestige på det sättet. Gud vad skönt. Ja, verkligen. Det är jättebra. Vi testar. Vi får se om de kan svara på telefonen här. Ja, då väntar vi. Och kolla läget. Beep, ringer. Jag ska upp det här med att donera pengar just nu. Mm. Ja, de kanske är fullt upp med donera, ja. Just det. De vinner någonting. Där! Hallå! Hallå, Malmö? Där är vi! Hej! Men vi har inget ljud, tror jag. Och de ser inte oss, va? Nej, precis. Men vi har inget... Ser ni oss? Nej, de kan se. Men vi kan inte höra... De hör inte oss, va? Nähe. Eller vi hör inte dem. Hör ni oss? Oj, vad det flangar till med kameran. Det är sitt bak jag har. Det är adrenalinet som liksom... Ja, eller hur? Nu försöker de fixa det. Alltså, teknik. Usch, jag älskar teknik, men... Oh. Verkligen. Det är så struligt. Hej! Hej! Hör ni? Ja, kolla. Nösing. Hör ni oss? Nej, de verkar inte höra oss alls. Det verkar vara lite strul med ljudet. Vi får en tekniker på språng. Ja, nu kommer en tekniker. Där vi körde samma grej bara. Nej. Vi hör ingenting, nej. Men de ser ju inte helt ledsna ut. Nej. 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 Titta, lite smile. Ja, titta. Oj. Krishka som spelade mycket Sarium. Nej, nice, jag Sarium. Ja, Overwatch, ja. Overwatch t-shirt. De har verkligen gått in i. Det är på ena sidan. Vi hör inte er riktigt. Väldigt bra. Ja, hör de oss? Hör ni oss? Annars ska vi prata teckenspråk. Precis, det gick bra förut. Ja, det var science. Chris. Det med. Kan vara något sånt. Ja. Han har ett headset i telefonen. Så glad ut. Ja, ska vi. Chris måste vara nöjd med några av sina Graviton Surges. Ja. Han plockade ganska många i flera av dem där, men det, ja, men det var inte många som follow-upen fanns inte där. Nej, exakt. Nej, de andra liksom, de tog inte tag i det. Mm. Vi testar igen. Ja. Yes. Nu då? Hör ni oss? Malmö?
Nej, det ser inte ut. Men det där, ska vi köra teckenspråksprillen igen? Ja, jag tror inte de kan se oss här riktigt. Utan nej, det blir svårt. Hör inte oss. Det blir väldigt svårt. Se också om vi avslutar. Okej. Okay. Yes. Då fick vi inget prat med förlorarna. Ja, det var ju tråkigt. Ja, men vi fick prat med vinnarna. Ja. Stockholm. Så att, och en exakt. Katt. Och en katt fick vi se också. Ja. Och, men vi kommer inte ha slutresultatet i donationsracet. Nej, det är 13 minuter kvar. Mm-hmm. Yes, men ni har ju samlat en grymt mycket pengar till ungcancer. Verkligen. Jättebra jobbat, vi är så tacksamma för det. Verkligen, det yep. har ju gått så bra. Ju mer pengar, desto bättre. Bara ös på. Mm. Exakt. Hur liten eller stor summa som helst. Ja, faktiskt. Ja visst. Allting är bra. Everything matters. Faktum är att vår målsättning när vi började den här streamen den här gången var ju 50 000. Det har vi ju passerat. Ja. Grymt. Så att jag vet inte vad vi höjde vårt mål till nu då. Men hur mycket var det förra året som ni totalt? Totalt med auktioner och allting så blev det ungefär 125 000. 125? Ja, men det tycker jag på 24 timmar. Nu har vi 30 timmar så att man har ju en förhoppning att vi ska slå det. Ja, men det gör vi. Det tycker jag vi gör. Men vi är grymt glada för att passera 50. Det känns jättebra. Mm. Ja, det här kommer bli bra. Hur bra som helst. Jag tror på det. Men ja. Ja, var vi klara här? Vi då? Kanske kan ta och avbryta det och sen så riggar vi för nästa segment. Yes, yes det var jättekul. Ja, det var svårt. Det var jättekul. Tack. Jag ser fram emot att fortsätta följa. Tack så mycket. Bra jobbat. Grymt jobbat. Tack Malmö. Tack så mycket. Yes. Tack. Jag har lärt mig en hel del faktiskt om det här spelet. Ja. Men måste de spela lite själv för att fatta allt. Det tycker vi ska göra. Och så får du spela med mig. Vi kan spela tillsammans. Är det så? Ja. Ja. Jag lär dig allt du vet. Okej då. Hej då. Hej. Gud vad bra.